välkomna till en ny vlogg i Stockholm skärgård. Nu befinner vi oss i Utö. I och med att det är en så populär ö att besöka så är jag verkligen supertaggad på att se vad den har att erbjuda. Jag har aldrig varit här förut. Jag tänkte att vi gör så här. Vi rullar klippen från det att vi åkte hit från Svartsjö. Och sen så utforskar vi ön ihop. Editeringstina, rulla klippen. Här inne ligger Lisslö, man tar sig igenom den här trånga passagen där. Ser jättespännande ut. Jag har varit sugen på att gå igen och titta hur det ser ut, men jag har för lite tid idag. Det blir någon annan gång. Nu ska vi vidare. Ja. Fjärden har stilla vatten idag. Det är första gången det har hänt mig. Det är fantastiskt. Det är jag inte van vid. Ja, nu så beger vi oss ut på utflykt här. Jag tror vi är på huvudgatan i Utö. Och här verkar det vara väldigt idylliskt. Vilket fall vi ska äta. Det är mission nummer ett. Så vi får se vart vi hamnar. Så det där var så det jag behövde. Barnpannkakor. Nu fortsätter vi på våra äventyr helt enkelt. Så passerar man ännu fler bryggplatser och så kommer vi till ytterligare en bar. Vad är det här? Jag har ju aldrig varit här förut, men jag märker att det är otroligt mycket ställen att käka och dricka på. Och det är ju fördelaktigt. Vad är det här för ställe då? Får se. Här Stina har du vin. Och är du törstig så finns det där att fortsätta. Varsågod. Men det kan komma lite regn idag, men imorgon ser det väldigt bra ut. Det är rum och rita sol hela dagen. Hela dagen, hela dagen, hela dagen. Sol! Nu går vi tillbaka till båten för att väderprognosen säger att det kommer börja regna. Nu är vi på båten. Nu ska vi stänga igen här. Jag ska förbereda mig för kvällen, så jag gör det här direkt. Så tål vi takhöjd för mig. Det behövs inte mig, jag som är fjällbjörk. Alltså du är det.
Ja, jag brukar testa förarplatsen här. När man står där uppe så har man ju liksom 360 grader. Jag brukar testa det på de övriga. God morgon! God morgon! Vi... Oj vad åker go-kart, men det heter inte go-kart. Vad heter det? Fyrhjuling. Morgon för mig är normalt sett lite senare än för andra. Så därför kommer vi inleda dagen med att käka lunch, eller brunch, kalla det vad man vill. Och det är dit vi är på väg nu. Ja, så efter det så ska vi gå och spana in med såna här sevärdheter. Man har visst once upon a time brutit järnmalm här. Så det finns gamla rester av gruvor. Sen så fanns det också några så här gamla arbetarbostäder. Jag säger det, de är överallt. Ja, nu var det där en moppe, men ja, samma sak. Snabba färdmedel. Vars var jag? Jo, arbetarbostäder från 1700-talet finns det också. Som vi ska spana in. Men först och främst, brunch. Skål då, ta med f***. Det här är ju för en stor man. Kommer kunna dricka så där. Vänta bara tills den är tom och du... Lady, oh lady, oh lady. Nu ska vi spana in Lurgatan. Lurgatan? Lurgatan. På 1100-talet påbörjades gruvbrytning på Utö, vilket kom att bli öns huvudnäring. Huvudsakligen bröts järnmalm. Än idag finns bland annat vattenfyllda gruvhål kvar, som populära sevärdheter. Det gamla spruthuset har gjorts om till gruvmuseum. År 1719 seglade en rysk flotta in i Stockholms skärgård. Planen var att genom tsar Peters besegrande framtvinga en fred med Ryssland efter Sveriges vägran. Efter en dryg månad var all bebyggelse i skärgården nedbränd, boskapen var slaktade, skogarna och sädesfälten förstörda och gruvorna på Utö raserade. 2 år senare kom freden och med den förlorade Sverige allt land på andra sidan Östersjön. Efter ryssarnas härjningar började man bygga upp livet i skärgården igen. På Lurgatan i Utö byggdes gruvarbetarbostäder. Även barnen arbetade i gruvan och vissa dagar i veckan fick de ledigt från skolan för att sortera järnmalm. År 1879 lades gruvdriften ner och under 1890-talet förvandlades Utö till en badort. När sommargästerna gjorde sitt intåg fick gruvarbetarfamiljerna flytta. De välrenommerade sällskapen gjorde om de gamla gruvarbetarbostäderna som räknades som fattigkvarter till romantiska sommarstugor. Stugorna används fortfarande som fritidsboende och är byggnadsminnesförklarade. Så där, då är vi nästan framme vid Lurgatan och då berättade servitören Walter på seglarbaren att anledningen till att det här ens heter Lurgatan, det är på grund av att de här gruvarbetarna som jobbade här med att bryta järnmalm bodde på den gatan. Och så var det en gubbe varje morgon som blåste i någon lur av något slag. Ja, han väckte alla 4-5 på morgonen och därför heter det här nu Lurgatan. Och nu är vi framme för övrigt, här. Ja, men det är väl lite häftigt va? Att hela gatan fick namnet av den här mannen med luren. Luren, luren, luren. Jag vet inte vilken lur, men... Så det är inte bara bad, båt, fisken när man kommer ut i såna här öar, utan... På vissa ställen finns det ju bra med information om hur det har sett ut tidigare i världen. På samma plats, men en annan tid. Nej, men vänta. Paus. Titta här på blommorna. Älskar den här ön. Den är stor.
Och den har mycket att erbjuda. 5 restauranger tror jag till och med. Det är mycket för att vara en skärgårdssjö. Men då är det en av de största också. Och titta här på de här byggnaderna. Alltså. Wow, wow, wow. Hur fint. Nå, vi beger oss vidare på vår vandring. Men alltså, tror ni inte att när jag går och filmar på den här gatan att en jättegullig tjej som heter Märta, som bor där, i alla fall under sommaren, men ja, som har hus där, kommer ut och bjuder in mig och pappa och frågar, för mamma hon gick i förväg, och frågar om vi vill liksom, ja men kom in och kolla på huset, och hon visade oss runt. Du går först. Då var det en jävla gruva. Jag måste komma ihåg det här. Ja, det här. Som bodde här, så här bodde ungkaren, det lilla rummet. Ja. Eller om det var kanske 2 stycken, men inte fler. Nähä. Sen bodde en familj här och en familj där. Ja, vi kan börja här i vår lilla, lilla vardagsrum. Åh, oh, jäklar vad jag slår huvudet. Ja, och här har man ju då en brasa som man kan ha. För värmehållningen, ja. Precis. Så har vi en liten, liten havsutsikt där bak, kan man säga. Lite, lite, en sen segel. Ja, jag ser. Men det här, är en glimt, det är bra. Här har vi lilla köket, ja. Och då har man ju inget vatten här, så då får man gå ut och hämta den. Ja. Räddningen är att man har el. Just precis. Så och så kaminen kan man elda i. Ja, så man har det man behöver, kan man ju säga. Det går ju inte att vara så många här samtidigt. Nej. Så vi är ju, min mor, mamma och pappa har varit här nu flera veckor. Och så kom vi här den här veckan. Och då går det, så att då går man ju på varandra. Lagom är bäst, man kan inte vara liksom. Tack Märta, vad gulligt av dig. Alltså, så himla vackert där. Men nu är vi i alla fall klara med Lurgatan. Och beger oss vidare. Hör ni det där? Nu går vi och tar en Aperol Spritz, säger mamma. Alltså nu har vi gått och gått, jag är varm. Okej. En liten vätskepaus. Det här är kanske passande nog värdshuset, eller? Det ser ut som man kan sitta här. Det var ju lilla Carmen som vi kallar henne nere vid vattnet. Hon med Aperol Spritz. Ja, hon från igår. Ja. Ja, men bra, vi går till henne då. Hon kunde det där. Alltså den där satt ju så bra. Nu ska vi vidare till alla våra turistmål. Ser man så? Nästa stopp är egentligen gruvmuseet. Men nu så hittade jag och farsan en liten butik här. Som inte fanns på kartan. Som vi tänkte spana in. Lite så här avsides. Mitt på ön. Följ med. Vet du, den där var läcker. Pappa. Nej men, du som har letat. Nej men, inte ska jag. Jo då, jag... prova den igen. Jag vinner. Oj, du, glasögon. Jag vet hur jag håller. Jag vet, nej men jag vet hur jag håller. Okej. Låna brillorna. Nej, det blir varmt för mig. Boring. Av de här modellerna. Så ska jag ska ha 2 krokar i regalen. Och frågan är vilken modell jag ska ha. Vad tycker du? Den där är jag nästan sugen på. Passagensi. De blir det. Och jag vill ha den här också. Pappa, jag har inget kort med mig. Så jag tänkte att du ska få låna ut lite 150 pengar till mig. Ja. Men gud så roligt. Nu gjorde både jag och farsan fynd. Jag hittade en jättefin ask. Pappa hittar 2 fina guldkrokar till båten. Nu beger vi oss iväg på det vi egentligen skulle göra, museet. Nej men vad roligt, nu körde Märta förbi på sin lilla flakmoppe. Hon vars hus vi fick besöka på Lurgatan. Man känner verkligen att det är så här ett familjärt område. Okej, då är vi nästan framme vid museet. Det här är värdshuset. Men nästan, nästan. Gruvmuseet hade stängt för dagen, så att vi skippar det. Nu är vi i alla fall framme vid de här hålen där man har brutit järnmalm back in the days. Så vi spanar in dem istället.
roligt. Vi träffade en man här som hade besökt museet. Och han berättade att i museet så finns det bilder från det att dykare har dykt ner i de här hålen och tagit bilder på hur det ser ut där nere i djupet. Så det kan vara kul att veta. Men nu ska vi tillbaka till båten, för nu ska pappa grilla entrecôte. Så där, då var vi tillbaka på båten. Ska vi se om det finns någon mat här. Nu hade jag glömt att ta med mig en liten bytta för det här, så att vi får ta den i locket på den här. Innovativt. Ja, man inte med sig grejerna då ordnar man det på annat sätt. Kolla min innovation, upp och ner. Nu går vi. Robert här. Hej. Ja du Jonas, nu ska jag prova ditt vin. Du har tydligen druckit det här en och annan gång. Glad sommar. Hej hej. Alltså det här var det godaste jag ätit på hela semestern. Mm. Det var det faktiskt. Hemma. Men jag valde bitarna jävla noggrant. Mm. God morgon! Oj, nu börjar det blåsa här. Vi avrundar den här vloggen på Utö genom att besöka bageriet som de har. Och då tänkte jag att vi ska köpa någonting, något gott att fika på vägen tillbaka till hemhamnen. Mysigt. Jag älskar såna här små skärgårdsbagerier. De är alltid 10 av 10. Nu beger vi oss tillbaka till båten och så avrundar vi den här veckan. Ciao!